Jag bara undrar när det gäller, när på allvar sirenen går. Finns det skyddsrumsplatser eller råder det brist på dem i år? Måste man stå i skyddsrumskö och bli nobbad tack och adjö? Är det bara jag som ännu saknar reservation? Eller är vi fler som sjunger så här i sorgsen ton? Ska man ha på sig aftondräkten, kasta dem ut en stackars narr? Blir det skit i skyddsrumsfläkten för man har med sig sin gitarr? Kräver de legitimation vid porten eller blir det biljettkontroll? Jo, konstapel, jag har inget kort men inte spelar det någon roll. Men hans min är hård och stel, aldrig livet är tjänstefel. Portarna stängs och då börjar man inse ganska klart. Döden närmar sig utan pardon i otrolig fart. Ska man ha på sig aftondräkten, kastar de ut en stackars narr. Blir det skit i skyddsrumsfläkten för man har med sig sin gitarr. Då går man väl på krogen och där sitter min polare Per. Tjena grabben, gick åt skogen, gjorde grabben samma här. Det ska vi fira med buller och bång, sekunderna går sin gilla gång. Medan jag själv snabbt dricker upp krögan styras till sprit. Utan en tanke på bakfylla eller kredit. Här har ingen på sig aftondräkten, här är ingen en andres narr. Här blir det inte skit i fläkten för man har med sig sin gitarr. Den som är ensam om ett skyddsrum måste väl ha privata skäl. Vill han ensam överleva utan vänner som tar farväl? Kanske han under jorden hör och som sjunger där ovanför. Vila vid denna källa, hejsan var de bon. Vad ska man få sig en tom skyddsrumsplats ifrån? Ska man ha på sig aftondräkten, kastar de ut en stackars narr. Blir det skit i skyddsrumsfläkten för man har med sig